Idag ska jag ta och byta fjäder på den här kinesiska Kalashnikoven. Det är en kinesisk Type 56 som den heter. Ifrån märket Real Sword. En väldigt schysst finish på den. Superstabil kropp. Ingenting som glappar någonstans. Väldigt bra färg, schysst trä. Ja. Overall jävligt schysst kvalitet. Här är den faktiskt svetsad för att stocken har varit lite wobblig. Men det är wobbligt även på original Kalashnikoven som har den här stocken. Jag började egentligen meka med en annan bössa från samma tillverkare. Men det har blivit något allvarligt fel när de göt gearboxen på den. För den var så spröd så att jag kunde alltså bryta sönder den med händerna. Den verkligen gått rakt av. Helt sjukt. Och i övrigt så är den här bössan helt ny. En sån här bössa kostar mellan 5,5 och 6,5 tusen kronor. Ja, men ja, det blir en annan video till ett annat tillfälle. Här har vi gearboxen från Real Sword. Ska vi öppna den och byta fjäder och se om det är lite annat lullul vi kan fixa. Skimsningen ser bra ut. Det är inga glapp någonstans. Den har några år på nacken den här bössan, men gearboxen ser jättefin ut. Väldigt lite slitage ändå, så har den ju gått i 130 meter per sekund. Så den är ganska högtrimmad. Cylindern här är ganska tät. Inga direkta läckage här. För säkerhets skull så satte jag lite gängtejp här inne. För att se till att det verkligen håller helt tätt. En annan enkel grej man kan göra är att fila till de här kanterna. När det är skarpa kanter så här så blir det direkt en brottanvisning. Så om det kommer spricka någonstans så kommer det att göra det här. Så där ska kanterna se ut. Den här delen är alltså det som gör att bössan börjar skjuta när man trycker in avtryckaren. Här kan det bli lite sotigt, så där kan man peta av lite med en tops. Det var ganska smutsigt där, så nu kommer den få mycket bättre kontakt när man trycker på avtryckaren. Det ser jättebra ut här, så ja, här är faktiskt inte mycket mer att göra. Angle of engagement ser också bra ut här. Alltså att den här kuggen ska stå ganska så rakt upp när den tar i den här cylindern. Så ja, men det ser alltså jättebra ut. En annan smart liten grej är att den har på anti-reverse-latchen här vid. Så utifrån så kan man släppa på den. Vilket innebär att hela gearboxen kan snurra bakåt. Det innebär också att om man har skjutit automateld eller enkelskott eller liknande. Så kommer man att komprimera fjädern här inne. Och när man då släpper på den här lilla klacken. Så vet man att den är helt nollställd. Det gör att det är mycket lättare att öppna den. Så slipper man att hela gearboxen exploderar så fort man lyfter på locket. Och den här fjädern är ihoptryckt. Då är det dags att krona. Det är tredje fjädern som jag stoppar i nu. De andra har varit lite för klena. 112. 112. Då har vi ett medelvärde på 113 meter per sekund med 0,20 kronor. Då ska jag bara ta och justera motorskruven. Jag tycker nog att den låter lite skrikig. Man hör det här lilla innan den slår iväg. Så jag tror att vi ska testa och spänna motorskruven lite. Tycker det låter mera som en ren smäll. Där är väldigt lite skrik. Vi tar lite till för säkerhets skull. Där har vi inget skrik alls. Men man kan köra lite till. Märker man att det blir för mycket så är det bara till att backa. Ja. Där tycker jag det låter förbannat bra tycker jag.
Jajamän, inget skrik alls. Dags att provskjuta.